Och du är eller titulerar du dina arbetskamrater när ni pratar svenska? Alltså utan vidare du är. Och du är eller titulerar du din chef eller personer i ledningen när ni pratar svenska? Du är. Till och med högsta ledningen. Du är du eller titulerar du dina arbetskamrater när ni pratar svenska? Vi du är nog, ja. Nå, du är eller titulerar du din chef eller personer i ledningen när ni pratar svenska? Min närmaste chef, du och jag. Nej, nu du och jag nog alla, nu är det så att sen är det en annan sak om man skriver e-mail eller sån där officiell e-mail eller något sånt, men i pratsituationen så du och vi nog. Beskriv relationen mellan dig och din närmaste chef. Är din chef kvinna eller man? Litar du på henne? Är din relation till chefen formell eller informell och så vidare? Min närmaste chef, det är en kvinna, det är en hon. Och jag använder nog hon och han. Mm. Fortfarande i finskan har vi inte, liksom, vi använder han som är liksom så här, hur ska man säga? Så det är liksom, den visar inte att om man är kvinna eller en man, så då, men i svenskan använder jag nog hon. Och vi har en ganska informell relation, skulle jag säga. Men sen i vissa situationer så blir den mer formell. Om jag nu tänker till exempel sånt att vi sitter på något möte och hon är där och liksom presenterar någonting, och så då tycker jag att det blir nog mera formellt. Använder du det könsneutrala pronomenet hen när du talar svenska? Jag har inte använt det. Jag försöker, jag har faktiskt tänkt på det. Och jag försöker använda det. Jag har inte kanske haft så många situationer som jag har haft tillfälle att använda det. Men också i finska språket så försöker jag nog använda könsneutrala uttryck. Det är svårare på finska än på andra språk, tycker jag. Sen på svenska just att det finns liksom, jag vet inte om det finns, man pratar om förman kanske i finlandssvenska åtminstone, och det är samma på finska, att hur man ska liksom få det här, att en förperson då, en chef. Använder du det könsneutrala pronomet hen när du talar svenska? Nej, det är nog inte sånt som jag använder. Och används det könsneutrala pronomet hen på din arbetsplats, i samtal, kollegor emellan, på möten och så vidare? Nej, jag har inte hört. Eller titulerar du dina arbetskamrater när ni pratar svenska? Ja, du är. När det är fråga om arbetskamrater, men när jag kontaktar nya människor. Men inte när jag kontaktar nya människor. Och du är eller titulerar du din egen chef eller personer i ledningen när ni pratar svenska? No, jo, det är detsamma när det gäller personer i ledningen. Vi du är.